Denna film är inspelad 1967 och jag som talar är Arthur Jonsson. Höstens färgpakt är snart slut. Löven faller från träden. Madesjö kyrka, stor och mäktig, möter oss bilden av denna helgedom från vilken väg vi än kommer till Madesjö. Den talar om allt arbete, allt ekonomiskt bekymmer det måste inneburit för den generation som byggde kyrkan. Men den talar även om kraft och vilja att offra och knappa tillgångar för sin religiösa tro. 1752 kom Kungl. Majestäts resolution att en stenkyrka skulle byggas och ersätta den gamla träkyrkan. Och 1757, den 16 januari, invigdes den av biskopen i Kalmar, doktor Magno Beronio. Samtidigt installerades Petrus Frigelius som kyrkoherde i församlingen. Från tornet är en imponerande utsikt över omgivningen. I norr kyrkoherdebostället, arrendatorsbostad och ekonomibyggnad. I öster skolan, i söder ålderdomshemmet och just utanför kyrkogården församlingshemmet och kommunalkontoret. Madesjö hembygdsföreningsmuseum finns i den långa raden av stallar som finns vid Västra vägen. Och vi får höra hur alla tre kyrkoklockorna ringer till gudstjänsten som nu ska firas. Så kallar då dessa klockor till gudstjänst och gudstjänstbesökarna går in. Kanske ni känner igen några utav det som kommer och kan identifiera några personer. Det är damer som kommer och här kommer Hilding Johansson med fru från Madesjö kyrkby. Och här har vi den danskeken som står söder om Madesjö kyrka vid vägen mot Örsjö. Den är ett minne utav fejderna här med danskarna. Det har varit mycket stor efterfrågan på byggnadstomter i Madesjö. Och det är ett vackert område att bo i. Här ser vi en del utav bebyggelsen och här har vi då det nya ålderdomshemmet som blev färdigt 1965 och det är ritat utav arkitekt Gerhard Närle i Växjö. Han har placerat in huskropparna på en sluttning söder om kyrkan. Och här har vi då matsalen i ålderdomshemmet. Där sitter Oskar Rosander och där sitter Trygve Didriksson och hans hustru och dricker kaffe. Och där sitter Karl Andersson i Bäckebo, en välkänd figur i Madesjö. Det är ett mycket välordnat hem och det är ett av de första hemmen där det var så pass hög standard att det fanns toalett till varje rum. Här är kända ansikten för många som vi möter här. Jag kan inte räkna upp alla, därför att kanske att det blir fel och kanske också att jag glömmer något. Utan bilderna får väl tala för sig om vem personen är. Och här är vi hos Oskar Rosander i hans bostad i Madesjö kyrkby. Han föddes i Lenhovda och det var en barnrik familj. Och barnen, de gick i den skola som det erbjöds barnen på den tiden. Men Oskar Rosander tog en skola i livets hårda skola. Han blev nykterhetskämpe och där lärde han sig både sociala och politiska tongångar och han blev engagerad i dessa rörelser. Han var även en företagsledare, chef för Flygsfors glasbruk. Han var en av de stora kommunalmännen i Madesjö.
Och så förflyttar vi oss till pensionärshemmet vid gamla kyrkvägen i Malsjö. Här står Viktor Erlandsson och samtalar med Ragnar Nilsson, Jonsson från Bondetorp och Carl Petersson. I solskenet utanför pensionärshemmets vägg har de en pratstund. Här har vi då den allra första skolan som byggdes i Malsjö. Den byggdes på 1860-talet. Och vi förflyttar oss nu mot kyrkan igen och tittar lite grann på kyrkogården, den nya som finns här. Och kyrkan är ju utomordentligt vacker i bakgrunden. Och här har vi då prästgårdens port och kyrkoherdebostaden där Westman bor. Den inrymmer även pastorsexpedition. Och denna byggnad är inramad av en trärig park. Så förflyttar vi oss mot skolan. Den byggdes i olika etapper, sista etappen under 60-talet. Och det rymmer alla tre stadierna, lågstadie, mellanstadie och högstadie. Och skolgården är för trafikundervisning uppdelad i olika trafikmarkeringar. Här är den gamla skolan som är byggd någon gång på slutet på 20-talet. Och här har vi då den nya skolan med det högstadiet som syns rakt fram. Och här har skolstyrelsen sammanträde. Det är Helge Westman som är ordförande. Och här finns då rektor Börje Danielsson är föredragande. Och ledamöter är Karl-Erik Johansson Persmåla, Rut Karlsson Svalehult, Egon Johansson Siktingsry, Sture Johansson Örsjö, Arthur Sandqvist Eskilsry, Roland Johansson Flygsfors finns där. Och den slutliga Barbro Hansén i Flerohopp. Dessutom finns lärarna Ivar Jonsson och Gunvor Björneman med som representanter för lärarkåren. Rektor Börje Danielsson här har efterträtt Ivet Elmot som rektor vid denna skola när rektor Elmot avgick med pension. Och här är en bild över alla. Men skolan är inte bara lärosalar och sammanträde. Här är också arbetsrum för skolans ledning, rektor Börje Danielsson, på sin expedition. Och där kommer studierektor Gunnel Höglander in till honom med papper, kanske något problem som ska lösas. Och grundskolans expedition i Malsjö sysselsätter inte bara lärare utan även en viss del administrativ personal. Här har vi Birgit Johansson som arbetar på expeditionen. Hon har tydligen ett telefonsamtal på gång som hon ska expedera. Denna skola har ersatt den gamla skolan och många bygdeskolor som nu har minskat barnantal. Och det läggs ner och så skjutsas de hit till Malsjö till högstadiet och mellanstadiet här. Lågstadieskolorna kommer också att så småningom förläggas hit till Malsjö med undervisningen. Här är tydligen kemisalen. Anna-Greta Ideström som undervisar håller en lektion här. Ja, det flammade det upp. Och nu är vi i skolköket där Lena Jonsson är lärare. Men lektionen är inte bara att laga mat
utan det är också att servera riktig mat, kanske också i viss mån att äta en riktig kost riktigt ordentligt och äta allt vad som bjuds. Där har vi Lena Jonsson. Och vi ser att eleverna äter tydligen med smak den mat de har lagat och fått serverade. Och nu är det prov på hur de ska betjäna de sittande gästerna. Kanske någon av er känner igen eleverna. Jag kan inte identifiera någon. Här har vi en avdelning för verkstadsteknik. Jag vet inte vem som är lärare här och jobbar här. Det är tydligen någon svarv han jobbar med. Men nu förflyttar vi oss in i träslöjden. Där undervisar Torsten Svensson. Och så har vi då ute i Mardoskien och vi tittar på några villor. Det är skolvägen som vi ser framför oss. Och borgvägen med den villa, det enda hus som fanns här uppe när Malmö kommun köpte området, ligger här uppe. Det är helt ny bebyggelse alltsammans här. Och det har varit en tävlan mellan husägarna att de ska ha snygga trädgårdar. Och här lyser frukterna utav sommarens kottenaster. Det är höst på gång. Några löv finns kvar på träden. Men det är inte mycket vi har kvar, utan hösten och vintern gör sitt intåg. Nu har vi förflyttat oss och vi har kommit hem till mitt hem i Björnahult. Vi kommer på baksidan här. Och det är den sista byn i Mardsjö. En mil från Mardsjö kyrka, och när vi kommer lite längre västerut så kommer vi in i Allgudsboda församling. Här kommer vi ifrån den huvudentrén och vi kommer in i bostaden, och mitt skrivbord är ovanligt pappersfritt just denna dag, men det beror väl helt enkelt på att jag hade även ett rum på andra våningen som var mer belamrat med papper. Och även hos mig ringer telefonen med jämna mellanrum och stör mig. Och stör inte bara mig utan hela familjen många gånger. Och inne i vårt rum, det finns ett stort rum där min maka Ebba serverar för kaffe just nu. Hon och jag ska dricka en kopp kaffe. Ja,
Det måste bli någon paus ibland, även om man är hemma. Man kan inte bara tala i telefon och ägna sig åt uppdrag, utan man måste koppla av någon minut. Och det försöker vi göra här, min hustru och jag. Fotografen Lars Andersson borde ha varit med, men han står bakom kameran och han kan följaktligen inte få något kaffe just nu. Jag hoppas han fick något efter. Och vi har då återvänt till Mardösjö kyrkby. Och kyrkan, prästgården. Och vi ser här bebyggelsen mot Nybro. Och där har vi skolan, den allra äldsta skolbyggnaden. Och vägen når ut mot Bidalite och stallet norr om kyrkan. Här har vi då kyrkstallarna i Mardösjö. De är byggda på 1880-talet. Och filmkameran sveper nu över några villor på Nygängsvägen. Och Sven Kråks väg har vi här. Det har skett en väldig utbyggnad utav Mardösjö under de sista 10 åren. Från att ha varit ett område utan bebyggelse har det blivit många villor uppförda här. Nästan uteslutande bara villor. Här har vi Sven Kråks väg från en annan synvinkel. Villornas form och färg skiftar, men de är vackra. Vi har nu kommit in i kyrkan och här finner vi musikdirektör Johnny Rudvall vid sin orgel. Kyrkan är fullsatt och det är Luciadagen. Det är Lucia som firas och det är 1962 och där kommer Lucia. Det är Laila Sjöström som är Lucia. Hon följs av många tärnor. Och den minsta tärnan är Kristina Karlsson från Spaksmåla. Det var kyrklig ungdomskretsen som hade anordnat denna lustiga tradition som varade några år. Och det var väldigt många som mötte upp i kyrkan och väldigt många som deltog i Lucia-tåget. Här ser vi dem sitta på altarrunden. Det är stora ögonblick för alla dessa ungdomar att vara med om denna högtidlighet i kyrkan. Säkert är det många som känner igen sig här. Som en del i detta så ska medlemmar ut kyrkliga ungdomskretsen tända varsitt ljus. Och detta ljus tänder de under det att de läser ett bibelspråk. Och så tar, när det är gjort, så tar Lennart Fröle hand om ansvaret för lågan. Hanna Axelsson i Högerbo sjöng. Och Ivar Söderström dirigerar kyrkokören. Jag kan inte säga vem som var i predikstolen och talade till kyrkobesökarna. Här finns många kända ansikter och ni kan säkert känna igen. Kanske er själva. Kyrkovärdarna Åke Karlsson och Alf Jonsson har tagit upp kollekt
Och den ska räknas. Och det finns sedlar. Sen har vi kommit fram till valborgsmässoaften. När vi hälsar våren i klockarängen. Och här är det korvståndet som är frekventerat av ivriga kunder. Ljungdals musikkår spelar och går i täten för ett fackeltåg som kommer mot klockarängen. Det är mycket folk samlade här och många är från Nybro. Och snart skall brasan flamma här och lysa upp folkmassan som är samlad här. Kommunister Fröler, välkomna de besökande till majbålet. Och kyrkokören sjunger. Det är Ivar Söderström som leder kyrkokörens sång. Filmkameran gör ett bildsvep över folket som är samlat här i klockarängen. Och här är ett tal till våren som så småningom utmynar i ett fyrfaldigt leve för den svenska våren. Brasan har snart brunnit ner och det blir ett fyrverkeri som avslutning. Så förflyttar vi oss från valborgsmässoafton till en vårdag i försommardag i Riddaretorp prästgård. Det är hos makarna Lennart och Anna-Greta Fröler. Det är konfirmationsläger, eller konfirmandläger kanske är det rätta namnet att säga. Det är en kulturidyll, Riddaretorp. Den stora huvudbyggnaden är från 1837 och det finns en stor trädgård med många buskar och växter. Och här serveras saft till konfirmanderna i en paus i konfirmandundervisningen. Och här kommer Anna-Greta Fröler med ytterligare saft. Men Lennart Fröler, han får dricka kaffe serverat ur den lilla fina kaffepannan. Det är en kulturidyll, Riddaretorps prästgård, av ett ganska unikt slag. Blommor och grönska och fägring inramas av de gamla vackra husen. Ja, vi förflyttar oss ifrån Riddaretorp mot Malsjö kyrkby igen. Och vi ska titta på blommande växter utan att presentera var någonstans i Malsjö de är tagna. Men här har vi kommit fram till skolgården i Malsjö. Och det måste vara en vårvinterdag. Därför att skolbarnen åker kana på skolgårdens is. Och slutligen blir det en uppvisning i boxning av ett par skolpojkar. Det har alla tidigt varit sig lika. Sommarlovet är nu till ända och skolbarnen samlas utanför dörrarna till sin nya skola. De ska börja skolan idag och här tas de emot av lärarna. Ivar Jonsson öppnar dörren. Ingrid Svedjer. Börje Gustafsson. Gunvor Abrahamsson och Karin Gustafsson. Och rektor Ivet Elmroth tar emot dem i skolan. Och i Gunvor Abrahamssons klassrum där spelar de och sjunger. Förmodligen sjunger de väl en sommarsalm. Elmroth hälsar dem välkomna
och ger dem väl vissa förhållningsregler inför det nya läsåret i den nya skolan. Och här är Gunvor Abrahamsson i sin klass. Och Ivar Jonsson har sin. Han ska dela ut arbetsmaterial. Och så förflyttar vi oss från skolan, från de unga till de gamla. Vi kommer till Transtorps ålderdomshem. Biskop Malmström är på besök och kan välkomnas här av socialnämndens ordförande Victor Erlandsson. Med är också stiftsnotarien och kyrkoherde Westman. Och vi börjar med en andaktsstund. Förståndarinnan Runmark syns där i sin vita hätta. Och här har vi då pensionärerna som är samlade vid kaffebordet. Det är Inge Johansson i Persmåla som svarar för pianoarrangemanget. Och här har vi kommit till Riddartorps prästgård, eller arrendatorsbostaden. Och det är biskopen som ska göra syn. Han är välkomnad av Mando Erlandsson som är arrendator på bostället. Och här är vi i Justorp kommunisterbostället. Här är Ackebjer, den som arrenderar marken. Och vi får säkert se honom. Här är ladugården i Justorp. Och biskopen talar med Ackebjer. Och där står bostadsvärden Alf Jonsson i Bäckebo och stiftsnotarien. Och så håller han, alltså biskopen håller någon visitationsstämma med kyrkofullmäktige i storkommunen. Här finns då Alf Pettersson Torstorp, Åke Karlsson Florhult. Och i den raden har vi Georg Pettersson Kristvalla, Sture Pettersson Duvetorp, Erik Jonsson i Stämmeryd. Och här är biskopen och Westman och stiftsnotarien. Lennart Fröler, Alf Jonsson, Henning Pettersson Björstorp, Martin Fransin Skärgärde, Carl Fredriksson Buttetorp. Och där har vi Åke Karlsson igen. Här är det Malsjö kyrkoklockor som nu kallar till gudstjänst. Och vi ska besöka kyrkan. Visitationerna så här det avslutas ju ofta med en gudstjänst där biskopen talar till församlingen, ofta om vad han har iakttagit. Det är Helge West och Lennart Fröler som svarar för altartjänsten. Och här ser vi då hur fullsatt kyrkan är vid detta tillfälle. Helge Westman predikar. Och här ser vi några av kyrkliga och ungdomskretsens medlemmar. Och biskopen talar till församlingen här. Och så lämnar man kyrkan och de går till det gamla kommunalhuset som där de ska ha dricka kaffe. Men innan dess så är det nattvardsgång här i kyrkan. Och ett barndop. Men här kommer folket ut ur kyrkan och går nu mot gamla kommunalhuset
som är församlingshem. Kyrkliga ungdomskretsen serverar kaffe här till de äldre. De ska vara 70 år. Men jag vet inte om det var tvång på att de skulle ha fyllt 70 år. Men kanske att de kunde få kaffe även om de inte var, även om de var 65 år. Vi ska titta lite grann inne i kaffebordet. Där finns mina föräldrar, Hans Johansson Agerbo. Och där finns Henrik Karlsson i Spaksmåla. Och flickorna från kyrkliga ungdomskretsen serverar kaffet. Gottfrid Karlsson Madersjö, Hjalmar Jonsson Björnar Hult syntes där. Manfred Johansson i Ljusås och fru Westmar